Fantastiskt, Konrad. Vad heter den där låten? Den heter Svanen. Wow, Svanen. Oj, men hur får du ljud i den där? Jag blåser och så samtidigt säger jag typ tu. Så att det låter så här. Och de här knapparna, kommer det ljud när du trycker på dem också? Ja, om man inte har knapparna och bara har den här, det här munstycket här, så låter det så här. Ah, så det är liksom som bara en då? Ja. Okej, okay. Så att de där knapparna gör att du kan spela flera olika toner. Och då låter det så här. Wow. Snyggt. Ja. Wow. Men hörru Konrad, kan du spela en sång till för oss? Ja. Och vad heter den? Den kommer heta Feliz Navidad. Oh, Feliz Navidad med Konrad.